stärkt uppföljning är ett viktig del i den nya strategin. Ska man se det som att som kritik mot att myndigheter har gjort för lite och varit för lata? När man ska förstå det här som att vi tar ett helt nytt grepp när vi tar fram en strategi för universell utformning av vårt samhälle. När 28 myndigheter plus Folkbildningsrådet får uppdrag att både ta fram mål och ha dialog med berörda organisationer, funkisrörelse, men också återkoppla hur man når mål i sina årsredovisningar. Så att detta är ju ett helt nytt sätt att arbeta med funktionshinderspolitiken. Har man inte haft den uppgiften tidigare alltså i strategin? Vi har ju inte haft 10-åriga strategier där man har jobbat gentemot 28 myndigheter, utan då har vi ju snart tagit fram målområden och så har vi liksom arbetat fram det tillsammans. Men nu blir det ett mycket mer delat ansvar skulle jag säga för att funktionshinderspolitiken verkligen genomsyrar alla delar av samhället när så många myndigheter blir liksom direkt involverade och inte bara tilldelas ett visst uppdrag. Man har ofta sett att myndigheter inte har gjort det som har förväntats av dem när det gäller funktionshinderfrågor. Till exempel praktikplatser och anställningar. Praktikplatser är väl inte en myndighetsuppgift i och för sig. Men jag tycker ändå att man får säga att det är svårt att jämföra det här med hur vi har jobbat innan. Att ta fram en handlingsplan och vilka förslag ska det vara, vad ska vi jobba efter. Istället så inbegrips det att den här 10-åriga strategin, i 5 år nu så ska man arbeta och redovisa vilka mål man ser som de mest angelägna. Man ska rapportera de resultaten i sina årsredovisningar. Myndigheten för delaktighet. Det är ju den myndighet som ska vara ett stöd för de andra myndigheterna. Både liksom i sak om det skulle behövas, men också som mötesplatser. Men liksom det är ett annat sätt att arbeta när man vill att tillgängligheten ska liksom genomsyra allt. När vi ska ha den universella utformningen som mål och ambition. Sen innebär detta att varje myndighet också ska involvera funktionsrättsorganisationer i det här arbetet? Ja, det innebär att man ska involvera de som kan anses vara berörda i detta. Vad ska man göra? Jag tror att man kan göra väldigt många olika saker. Och jag tänker också ut, apropå din förra fråga, att det är ju inte så att det har stått still i de statliga myndigheterna. Vi har ju på MFD följt även före strategin eller under den här perioden när det inte har funnits någon annan. Och jag tycker tvärtom att det händer ganska mycket. Och det finns en liksom ökande kunskap och engagemang och liksom fokus på att involvera av olika skäl. Och det betyder också att man på olika sätt har samarbetat med funktionshinderrörelsen i olika sammanhang. Och på en del myndigheter finns det väldigt väl upparbetade samverkansformer. Och på andra är det nytt eller fungerar sämre. Men jag tror att det viktiga är ju att vi på MFD nu tillsammans med funktionshinderorganisationerna diskuterar igenom vad kan vara ett bra sätt att rigga det här på och hur kan vi stödja de andra att bli bättre eller skapa förutsättningar för samverkan. Och mycket kanske behöver ske gemensamt, för vi måste ju också tänka att det är en resursfråga. Organisationerna måste ju också orka och ha resurser att göra det här på ett kvalitativt sätt. Och myndigheterna måste såklart kunna få ut det de behöver av det. Så att det är ju ömsesidigt. Så där hoppas jag att vi kan vara en mötesplats och ett stöd för såväl funktionshinderorganisationerna men också för myndigheterna att skapa de här förutsättningarna. Vad blir första steget? Ja, väldigt konkret så har vi ett funktionshinderråd även på myndigheten. Och det träffas om några veckor och där kommer vi ha det som en fråga att börja. Och sen vad vi kommer fram till, om det ska vara en konferens eller workshop, jag vet inte. Det får vi se. Men ja, myndigheterna får extra pengar för det här, så kommer även organisationerna att få extra pengar för det här arbetet? Det finns ingenting specifikt i budgeten för det, utan nu är det ju myndigheterna som arbetar, som ställer fram de här målen, och att sen kunna vara delaktig i detta, det är ju ingenting som förutsätts att man ska växla upp i meningen att man ska behöva heltidsanställa folk. Man får hitta former förstås för att organisationerna ska ges, precis som Malin nämner här, att man ska ha rimliga förutsättningar förstås att kunna svara upp mot myndigheternas önskemål om dialog. Det står också i strategin att takten måste öka. Varför har det gått för långsamt? Jag tycker det är en märklig slutsats. Det är inte alltid så att allting går för långsamt, men man kan ju vilja mer. Och hela styrkraftsutredningen handlar ju om universell utformning. Det var ju inte universell utformning som var målet för liksom 5 år sedan, utan nu är det det. Och vi har också FN-konventionen om personer med funktionsnedsättning. Så att
förutsättningarna förändras, ambitionerna ser annorlunda ut, och jag tycker det är fullt rimligt också när man har universell utformning som mål att då måste man liksom ta ett annat grepp för att liksom nå det målet. Men jag vill instämma i det som Malin säger också, det är inte så att myndigheten, att man inte har jobbat, att ingenting händer, men den som vill se förändring är ofta otålig, och det gäller ju både funktionsorganisationer och det gäller regeringen och alla andra. Om det inte leder till ökat tempo i det här då, vad kan man göra då? Ja, ökat tempo, det ska ju leda till resultat, och varje årsredovisning så ska myndigheterna redovisa hur man arbetar, vilka resultat man har satt upp och hur man har nått dem. Så att vi kan ju inte mäta tempot, men vi vill se förändring, och det här är vårt sätt att liksom strukturera det på ett helt nytt sätt. Jag tänker att det också handlar om att vi lever ju i ett samhälle, och vi har också liksom internationella åtaganden som handlar om hållbarhet och inte minst social hållbarhet. Och det är ju en jättestor fråga, samhällsfråga i Sverige förstås. Och den berör ju personer med funktionsnedsättning också. Och det tycker jag också är tydligt i den här strategin, att det här arbetet är ju en jätteviktig del i att förverkliga liksom målen i Agenda 2030, och framförallt om med tonvikt på social hållbarhet. Och då tänker jag att det är ju någonting som vi alla som svenskar behöver se bättre resultat kring. Ökad jämlikhet i största allmänhet och större delaktighet av grupper som står för långt ifrån. Och bland dem finns ju vissa personer med funktionsnedsättning, såklart inte alla, men så det är också en viktig aspekt på det. Mm. Senast MFD belyste jämlika levnadsvillkor, så vill jag minnas att det gick bakåt på de flesta områden när det gäller ekonomisk jämlikhet till exempel. Den utvecklingen har pågått under många år. Kommer det att gå att vända den utvecklingen? Vi presenterade en budget så sent som för 3 dagar sedan med väldigt många olika åtgärder. Bland annat sjuk- och aktivitetsersättning, där garantinivån höjs, där bostadstillägget höjs. Så att Men alltså vi har ju, det är ju så, tänker jag, i Sverige generellt att vi har lite ökande klyftor, och det beror ju på till exempel att det är svårt för vissa grupper att komma in på arbetsmarknaden. Det är många barn som inte lyckas i skolan. Det finns ju många förklaringar, och där är det ju personer med funktionsnedsättning en grupp. Och det är ju lite grann att också, och det tycker jag är det fina med strategin, den är ju tvärsektoriell, den handlar om hela samhället. Och för att man ska komma åt skillnader för personer som har funktionsnedsättning, så måste man tänka att de är väldigt olika. De finns inom olika sektorer, de finns också på olika sätt och har olika behov. Och då är det ju ganska genialiskt egentligen att man också riktar sig till alla de här myndigheterna, men också fortsätter förstås jobba med kommuner och regioner. Det är ju just det som är på något sätt utmaningen med hela den här universella utformningen, att det ska ske en förändring liksom i samhället. Men det är inte lätt att bara säga att vi gör den här förändringen så har vi liksom nått målet, utan gissningsvis är det så här att vi jobbar på i 10 års tid, och successivt så förändras samhället. Vi får hela tiden nya utmaningar, och som Malin säger, det alltså klyftor, orättvisor, tyvärr de existerar i vårt samhälle. De finns mellan olika individer, olika grupper, olika delar utav landet, och det kommer vi fortsätta se, men vi vill göra allt vi kan för att det ska bli 10 framgångsrika år. Men om man talar om att det finns personer som inte kan vara en del i den regionala arbetsmarknaden, som har svårt att efterfråga ett arbete, som har medfödda eller förvärvade liksom funktionsnedsättningar som gör att man har väldigt svårt att liksom ha en egen försörjning, då är det klart att sjuk- och aktivitetsersättningen blir viktig. Både garantinivån, nivån i själva sjuk- och aktivitetsersättningen, den här skatteklyftan som vi tar bort, höjning av bostadstillägget. Det är klart att det hjälper till. Det gör det absolut, och det hoppas jag verkligen att man ser. Men det förtar ju inte att vi måste fortsätta att se till att man har möjligheten, så långt det bara är möjligt, till utbildning, till eget arbete, egen försörjning och så vidare. Men strategin bygger ju på det här funktionshinderpolitiska målet som riksdagen tog 2017 och som bygger på konventionen. Och där är ju liksom, konventionen har ju en väldigt tydlig riktning. Och det handlar ju om att samhället generellt behöver bli mycket bättre på att utgå från mångfalden av behov och förutsättningar. I allt det gör, i de ordinarie, det generella på något vis. Och givetvis också riva de hinder som redan är inbyggda och problem för människor. Men sen, om man lyckas med det här, och ju bättre man lyckas med att skapa den universella utformningen, ju mer bättre kommer också de individuella riktade stöden, till exempel sjuk- och aktivitetsersättning, bli. För då liksom, de räcker och de kommer att gå till rätt saker. Fungerar den generella arbetsmarknaden för fler, då kommer färre
att behöva den typen av stöd. Så det finns ju ett samspel. Och det är också... Nej, men jag tänker att det är väldigt stort att 28 myndigheter plus Folkbildningsrådet, och det är ju Trafikstyrelsen och det är Arbetsmiljöverket och det är Försäkringskassan och det är väldigt många, så 28 stycken som ju verkligen ska, som verkligen ska sätta sig själva och titta på hur lever vi upp till tillgängligheten till FN-konventionen. Hur ser vi till att bidra till, det är ju då 12 såna målområden, hur bidrar vi för att vi ska nå de här målen? Och årligen redovisa, ta hjälp av myndigheten för delaktighet för att kunna få den här mötesplatsen. Vi har inte sett det förhållningssättet och det arbetssättet förut, så att om det här blir framgångsrikt så tänker jag att det spelar stor roll. Det finns ju många sådana frågor som är liksom sektorsövergripande, och det är ganska, ganska svårt. Man kan alltid lyckas på något område, så lyckas man inte lika bra på ett annat. Att ta det här helhetsgreppet, det blir väldigt spännande att se om vi lyckas. Vi hoppas ju det. Och det är ett nytt krav att funktionsrättsrörelsen ska vara med i detta. Ja, alltså strategin, det är ett nytt förhållningssätt. Och i det här förhållningssättet så har vi bestämt oss att det både ska ha olika redovisningar, att det ska tas fram en handlingsplan i halvtid och att de som är berörda ska vara delaktiga och tillfrågade. Och de som är berörda, alltså både organisationer och enskilda, hur kan de få ett ord med i laget? Den erfarenhet personer som själv lever med funktionsnedsättning på ett eller annat sätt, den är ju helt grundläggande. Någonstans måste man ofta börja där och fundera på deras upplevelse av utvecklingen. Sen behöver man titta vidare på det och belägga det med data och göra fördjupningar och sådär. Men så funktionshinderorganisationerna och medlemmarna har ju en otroligt viktig roll i att liksom beskriva utvecklingen och precisera hur det ser ut och hur det funkar i praktiken på något vis. Och det tror jag vi alla myndigheter behöver utgå ifrån. Det spelar ingen roll om vi är på Försäkringskassa eller Trafikverk, så är det liksom samma. Det är ju ett samspel att hitta träffsäkra sätt att jobba. Och det spelar ingen roll om vi pratar om uppföljning eller andra insatser och så. Där är det ju att hitta system för det. Och det är ju också viktigt för en samhällsutveckling att det finns någon som granskar och tycker till kring vad vi som offentliga aktörer gör. Såklart. Barn ska använda det frågor som berör barn och unga ska använda det frågor som berör dem. Det gäller ju hela tiden att hitta sätt som beslutsfattare att involvera de som berörs så att man får bästa möjliga underlag. Så får man ju stå för de beslut man sen fattar. Då kan man inte skilja på någon annan.